I kraft av Jesu blod kan vi nu frimodigt gå in i det allra heligaste. Varmt välkommen till gudstjänst denna söndag i Hagakyrkan, denna soliga, underbara dag. Det är gott att få dela gemenskapen med alla, även om det är på andra sidan en kamera. Men det är härligt att få veta att vi kan dela den här stunden tillsammans. Så ta en stund, be, lyssna på lovsång, lyssna till vad Guds ord vill säga till dig denna förmiddag. Ta en stund och bara landa i Guds famn. Varmt välkommen. Din nåd är så stor, mer än nog för mig. Ditt ord, det ger mig tro, jag väntar.
En kvinna som hette Agnes hade tidigare funnits med i New Age-sammanhang där man höll på mycket med kristaller, astrologi, healing och så vidare. Och det hände saker när de bad, för det finns ju liksom krafter. Men efter ett tag så upplevde Agnes att det började hända obehagliga saker. Hon ville bli kvitt detta. Och så hade hon hört talas om att det fanns en man uppe i Norrbotten. En man som hon kanske skulle kunna få hjälp av. Så hon åkte till den här adressen som hon hade fått, och hon trodde att det kanske var en shaman eller något liknande. Men så visade sig att det var en kristen man. Och den här mannen bad för henne. Och när han bad för henne så uppfylldes hon av Guds ande. Och så säger hon, wow, det här är ju fantastiskt. Agnes visste inte så mycket om den kristna tron, men blev väldigt nyfiken. Och så hade hon hört talas om att i byn där hon bodde så fanns det en församling som hade alfakurs. Så hon beslöt sig för att jag ska gå på den här alfakursen. Så hon kom dit till alfakursen och de sa, vad trevligt att du vill komma och gå en alfakurs, men det är bara 2 gånger kvar. Ska vi ta anmäla dig inför nästa termin? Ja, Agnes hon stod på sig. Hon ville gärna vara med direkt. Och gången efter så har hon med sig 8 stycken av sina New Age-vänner på den här alfakursen där det bara var 2 omgångar kvar. De fick smaka på alfan. Och terminen efter så gick hela gänget alfakursen. Efter alfakursen så började Agnes läsa teologi. Och hon gick på samma utbildning som jag själv har gått på. Hon gick 1 år över mig. Och idag så är Agnes präst och jobbar för Guds rike. Men det jag skulle vilja komma fram till är att i början av den här alfakursen så visste hon nästan ingenting om det här med kristen bön. Och hon trodde att det var väl präster eller pastorer eller vissa speciellt heliga människor som fick be. Och be, det gjorde man i gudstjänsten. Men ganska snart när hon gick på den här alfakursen så upptäckte hon att bönen fanns till för alla. Och det var en fantastisk upptäckt för henne. Och så berättar hon att tidigare så brukade hon tjuvbe på kvällarna. För hon kände ett sånt inre behov av att få be och samtala med Gud. Så hon kunde liksom inte låta bli. Så hon tjuvbad på kvällarna. Jag vet inte om det är någon av er som har tjuvbett på kvällarna. Men det hon fick erfara, det är detsamma som jag tror att Gud vill påminna oss om denna förmiddag. Och det är att Jesus har för dig och för mig öppnat en väg till Gud. Och gett oss möjligheten att kommunicera med honom. Han som är vår Herre och vår skapare. Under gamla testamentets tid så var det bara en person, överste prästen, som en gång om året fick gå in i det allra heligaste för att där på något sätt försöka connecta med Gud. Men genom det Jesus har gjort för dig och mig så har vi nu alla möjligheten att komma inför Gud, att lyfta upp vår bön till honom. Den möjligheten har Jesus gett till var och en av oss. Och ibland så undrar jag om vi verkligen förstår hur fantastiskt detta är. Att vi kan få komma in i det allra heligaste och därför hoppa upp i famnen på den guden som älskar oss och som vill umgås med oss. Och som säger att jag är din far och du är mitt barn. Att vi får hoppa upp i den famnen och ropa eller säga pappa, pappa. Abba fader, Abba fader. Det är detta som Jesus har gjort för oss. Och det är detta som är bönens väsen. Den här levande relationen, ett hjärtas bön till Gud. Där vi får komma
För han är så nära. Bön handlar om en relation. Och det var också en av de sakerna som Agnes berättade om, att tidigare i hennes New Age-liv så kunde man be eller rabbla böner eller formler till någonting som var mer eller mindre nära. Men det var aldrig en bön som på något sätt skulle kunna upplevas som personlig. En bön som kunde upplevas som en relation, som en närhet. Men, sa Agnes, att nu när jag blivit kristen och jag tillber Gud, så känner jag att jag får komma så nära. Jag blir så omsluten. Jag känner mig så genomälskad, så att jag helt glömmer bort tid och rum. Känner du så när du ber, att du innesluts i en kärlek som är bortom tid och rum? Att bönen verkligen är som att få hoppa upp och sätta sig i knät på Gud, där du på djupet får uppleva hans gränslösa kärlek och närhet. En plats där du på djupet får samtala med honom och han får samtala med dig. En plats där Gud verkligen får vara din Abba, din fader. Jag vet inte om du upplever det så, men det är den relationen som Gud först och främst vill ha med dig. Men trots det så möter jag ändå ganska många kristna som ser på Gud eller närmar sig Gud mer som om han vore din arbetsgivare eller ens chef, än som en kärleksfull Gud och medvandrare. Och kanske att några av er som lyssnar på den här predikan också har upplevt det så. Men jag tror att Gud denna förmiddag faktiskt vill hjälpa oss att förstå att i bönen så får vi närma oss honom, vår skapare. Vi får närma oss honom som en fader, som en Abba. En som bara vill omsluta oss, som vill vandra med oss, som vill samtala med oss. Och om vi då vågar göra det, om vi vågar närma oss Gud på det sättet, hur kan då ett sånt samtal med Gud, hur kan ett sånt samtal låta? Ja, jag vet inte riktigt. Ett sånt samtal kan ju säkert låta på många olika sätt. Men jag gjorde en undersökning. Det gjorde jag. Inte en direkt vetenskaplig undersökning, men en undersökning. Där jag spenderade några timmar uppe på tågperrongen här i Sundsvall. Och syftet med det var att se eller iaktta barns respons när de träffade sina föräldrar, sin mamma eller sin pappa. Antingen när barnen steg av tåget där på perrongen, eller när föräldrarna steg av och barnen stod och väntade på sina föräldrar. Alltså när en 5, 6 eller 7-åring träffar sina föräldrar där på perrongen. Ja, men hur reagerar barnen då? Jag tror att ni redan vet svaret på den frågan. Och vet ni svaret på den frågan, då vet ni också en av huvudprinciperna för bön och för det här samtalet med Gud. För det du ser i ett barns ansikte, den här känslan, det här hjärtat, den här glädjen, den här spontaniteten, när ett barn ser sina föräldrar eller sin förälder eller sina mor- och farföräldrar, det är exakt det som Gud längtar efter att få se i ditt hjärta, i ditt sinne, när du umgås med honom och du ber tillsammans med honom. I världshistoriens mest välkända bön så lär oss Jesus att börja vår bön med orden vår fader. Vår fader som är i himmelen. Eller egentligen närmare bestämt vår Abba som är i himmelen. Och det arameiska ordet Abba, det var ett förtroligt ord. Det var liksom ett nära ord på den tiden. Det var liksom det här varmaste, det innerligaste ordet som fanns för fader eller för pappa.
Ett ord där formaliteten var bortskalad och närheten omedelbar. Och i den här bönen, Fader vår Abba, så inbjuder Jesus oss att komma till Gud precis som ett barn kommer till sina föräldrar, sin mamma eller sin pappa. Vilket då tar mig tillbaka till tågperrongen. För jag gjorde några anteckningar när jag satt där. Jag satt där på bänken och jag skrev ner och jag studerade de känslouttryck som jag såg. De samtal som utspelade sig där på perrongen. Och här kommer några av de uttryck som jag såg. Jippi! Ja, jippi. Det var reaktionen på en mörkhårig pojke med en Pokémon-ryggsäck när han såg sin pappa på tågperrongen. Yes! Nu blir det pizza på Byteline. Var ett annat uttryck. Förmodligen ett löfte som getts av mor eller farföräldrarna när den rödhåriga fräkniga flickan såg sin mamma och pappa stiga av tåget på perrongen. En annan reaktion var: pappa, pappa, här borta är jag. Och pappan som leende tittar bort mot sin son, går fram till honom, lyfter på hans modokeps, rufsar om honom i håret, tar upp honom i famnen och kramar honom. Bra där, pappa. En annan pojke sa ungefär så här: mamma, kan Erik följa med mig hem, för Eriks mamma är borta idag och han vill inte vara hemma själv med sin syster, för hans syster låter inte honom kolla på TV eller använda Xbox. Han får ens en gång inte använda iPaden. Och alltså, den här pojken slutade aldrig att prata. På perrongen där jag satt och lyssnade och iakttog så hörde jag frågor. Jag hörde glada rop. Jag hörde mamma, pappa, hej, glass, yes och jippi. Det var det jag hörde. Den här spontana glädjen. Men det jag däremot inte hörde på tågperrongen, det var barn som sa ungefär här när de träffade sina föräldrar: käre eminente fader, jag uppskattar på det djupaste att du möter mig på perrongen denna förmiddag. Att jag sen kan få åka hem i din bil till ditt hus där du förser mig med det jag behöver för dagen. Låt mig bara få uttrycka min ringaste men djupaste tacksamhet, formidable fader, för din omsorg om mig, etc. etc. När jag lyssnade på barnen så hörde jag inga formaliteter. Jag hörde inga imponerande vokabulär. Det enda jag såg och hörde var barn som var glada att se sina föräldrar. Eller sina mor- och farföräldrar. Så frågan är, skiljer sig deras respons när de träffar sina föräldrar, sin pappa, jämfört med din respons, ditt gensvar när du möter och samtalar med din himmelska pappa? Och ärligt talat, hur länge sedan var det du samtalade? Alltså samtalade med din pappa som är i himmelen. Det är liksom naturliga sättet att samtala med honom. Och jag vet om att ibland så är det bara lätt att bli formell. Och det är lätt framför allt bland präster och pastorer, och säkert för mig också som pastor, när man står här framme, att man får lite extra djup i rösten. Man tar kanske en liten extra konstpaus när man kallar Gud för helig konung eller den allsmäktige. Och så kan man liksom få de här orden att vibrera runt i universum som om man vore påven själv. Jag upphöjer mig själv, eller tenderar att upphöja mig själv när jag ger Gud en titel. Men det är inte lika troligt att det blir så när jag kallar Gud för pappa. Det är liksom bara så svårt att vara pompös när man kallar Gud för pappa.
Och kanske är det just detta som är poängen. Att syftet med bönen, med en sån här pappabön, det är att definiera rollerna. Han är min far och jag är hans barn. Han är din fader och du är hans barn. Och det är du före det att du är en Guds soldat i tron. Före det att du är en andlig ledare. Före det att du är ett troslejon. Före det att du är en arbetare för skörden. Eller vad du nu är kallad att vara. Det börjar med att du är ett barn till Gud. Och att han är din far. Jesus säger så här i Matteus evangeliets 18 kapitel, vers 3. Amen, säger jag er. Om ni inte omvänder er och blir som ett barn, kommer ni inte in i himmelriket. Så det bästa sättet att närma sig himmelriket, det är att vara som ett barn på tågperrongen. Lägga storheten åt sidan och söka det lilla. Förtrösta mer och kämpa mindre. Ställ massor med frågor och ta med glädje emot hans gåva. För du är hans älskade barn. Amen. För några år sedan så var en kollega till mig med på en resa till Israel. Och så vid ett tillfälle så var han vid västra muren. Och där han befann sig så var det höga murar och det var ett myller av människor. Det var liksom som en ström som man nästan flöt med i den här strömmen. Och där mitt i myllret av människor så hör han plötsligt en röst ropa. Abba! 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 Och han vände sig om för att titta. Och en bit ifrån honom så stod det en flicka i 6, 7, 8 års åldern. Och av någon anledning så hade hon kommit bort ifrån sina föräldrar. Hon stod där rädd och ensam och hon ropade Abba! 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 Och min kollega han stannade till för han ville se vad en Abba gör. Och plötsligt så kom det en orolig man. Den här pappan kom genom flocken av människor med sin svarta hatt, sin långa svarta rock och sitt lockiga hår. Han gick med raska steg. Och ingenting skulle kunna stoppa honom för han hade hört sitt barn ropa. Och han gick emot den här strömmen av människor. Han tittade och han letade när han slutligen fick syn på henne. När han gjorde det så gick han fram till henne. Satte sig ner på knä och omfamnade henne. Kramade henne så hårt som att han skulle kunna krama rädslan ur kroppen på henne. Och när de hade kramats en stund så gjorde han så att det blev ett mellanrum mellan dem. Och så tittade han henne in i ögonen och så började de prata. Förmodligen på hebreiska. Men vi kan ana vad det var han sa till henne. Spring aldrig bort själv igen. Spring aldrig bort själv igen. Och sen så omfamnade han henne igen och han lyfte upp henne i sin famn och den här flickan knöt sina händer om pappans axlar och sina fötter om pappans midja för hon tänkte inte komma bort ifrån sin far igen. Och så försvann de in i mängden av människor. Men detta blev för min kollega en bild av vad en Abba gör. Vet du behöver en Abba. Du behöver en Abba fader. Kanske du tror att du behöver ett nytt hus. Kanske du tror att du behöver en ny bil, ett nytt jobb, en ny lägenhet, en snyggare kropp eller vad du nu tror att du behöver. Men vet du behöver en Gud i himmelen som säger mitt barn kalla mig Abba. När du ropar på mig så kommer jag att lyssna. När du ropar på mig så kommer jag att komma. När du ropar på mig så kommer jag till att släppa allt annat. Jag kommer till att komma till dig. Jag kommer till att lyfta upp dig. Och jag kommer till att krama om dig tills all din rädsla försvinner. Och vet du,
Han kommer att göra det. För du är ett Guds barn. Ett barn till en levande och kärleksfull Gud. Och Gud vill inget annat än att få ha den här relationen med just dig. Och du behöver det och Gud vill ge dig det. Och tvekar du nu och tänker kanske så här att ja men han gör det säkert för de som är bra, för de som förtjänar det, för de som inte ställer till det för sig hela tiden, för de som läser Bibeln mycket och går på gudstjänst ofta. Ja, men jag kan förstå att han kanske gör det för dem. Men skulle han göra det för mig? Jag som gång efter gång dyrt och heligt lovat att det inte ska hända igen. Och så gjorde det ändå. Jag som har så många brister, så många fel. Det känns bara som att det blir tokigt så ofta. Inte skulle han väl göra det för mig? Tänker du så skulle jag bara vilja få avsluta min predikan med att läsa några bibelverser. Några bibelverser som jag ser när jag läser i Bibeln. För när jag läser Bibeln så läser jag att när du ger ditt hjärta till Jesus Kristus så ger han sitt hjärta till dig. Jag läser att när jag ger mitt liv till Jesus så skriver han ner det i en bok som kallas för Livets bok. Jag läser också att han har friköpt dig och han kommer aldrig någonsin till att släppa taget om dig. Jag läser att din Abba fader i Kristus har välsignat dig med den himmelska världens andliga välsignelse. Jag läser att om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi, se, det nya har kommit. Jag läser att du har ett nytt barnaskap. Att du är Guds arvinge och Kristi medarvinge. Att du är en ambassadör för honom. Du är Guds eget hantverk. Du är fulländad i honom. Du är Guds ögonsten. Du har en del i hans natur. Jag läser också att du har blivit räddad ur mörkrets välde och förts in i hans älskade sons rike. Jag läser att ingen kommer någonsin till att kunna rycka dig ur Guds hand. Och jag läser till och med detta, att han som är i er är större än den som är i världen. Du brukade kanske vara alldaglig. Du brukade kanske leva ett liv bortvänt ifrån Gud. Men så grep Gud in, omslöt dig och nu så är du friköpt och förlåten alla dina synder. Du är Jesu vän. Du är en del av Kristi kropp. Men först och främst, mina vänner, så är du ett Guds barn. Du bär på ett namn, barn till den levande guden. Och när du talar så kommer himlen till att lyssna. När du ropar Abba så kommer din himmelske fader att finna dig. Och han kommer till att öppna sin famn för dig. Och till den famnen, till den gemenskapen vill Gud få inbjuda dig denna förmiddag. Våga ta språnget upp i Guds kärleksfulla famn. Var där, mys där, samtala med honom. Och han vill lyssna och vara med just dig. Amen. Jag älskar dig.
Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Och så får ni gå i frid och tjäna Herren med glädje. Det har varit härligt att få dela den här stunden tillsammans med er. Nästa söndag så kommer vi till att fira gemensam gudstjänst nere på Bänkosviken med de flesta av kyrkorna i vår stad. Så då är du varmt välkommen ut till Bänkosviken. Detta var också den sista gudstjänsten som vi spelar in här i Hagakyrkan denna sommar. Nu är ni alla varmt välkomna att delta i gudstjänsten som kommer till att fortsätta då ute på Bänkosviken med start på söndag. Så vi ses där ute. Guds rika välsignelse. Ta hand om er.